Olav Duun var i alla fall en av de största nynorskförfattarna som en kollega sen ser det. Men helt godkända målfolket vart han visste aldrig. Nej, du vet, det är klart att målfolk sätter ju ett kvart stor pris på att den hade den kulten. Men särskilt i den första tiden så var det många av målkritikerna som syns att det var ille med en person som inte höll sig till de normerna de syns som skulle gälla. Han skrev ju så istället för så, han skrev för med ö istället för fyr, han skrev före och inte före, han skrev sommar med o och allt detta här. Och det kritikerna säger att slikt går det inte an, en man som blandar norsken upp med dansk, det går inte, men inte sommar av dig. Men på den andra sidan så var det också många målfolk som var glada för att det var Duun, ingen tvil om det. Allt det du nämner där har ju varit godtäcke senare. Ja då, ja, det har varit godtäcke, men det är klart att detta är ju ett dilemma med ett ont språk, att en experimenterar med formen. Och det är klart så också idag kan det vara slika att det är som misslika dig som liksom stakar ut nya vägar och experimenterar på mycket. Nynorsk var väl inte språket hans från första av? Nej, alltså skriftspråk som han var, han är som sagt, som han var född in i, det var ju norskdansken eller bokmål eller vad man ska kalla det för. Det var det som var målet i skolan. Så, och det, han tog ju till att skriva nynorsk själv, eller landsmål, för han kom på lärarskolan på Levanger. Dit kom han i 1901. Och fick Vetle Wisli som norsk lärare. Och det var nog han som verkligen fick han intresserad i och också fick han att se hur det hemliga målet hans. Han kunde utnyttja det mycket bättre innan på den nynorska norsken. Men Arnulf Øverland, han sätter språket till Olav Duun högt. Det var det inte slik. Ja, jo. Øverland sätter språket till Duun svärt högt. Øverland gav ut en bok till Duuns 50-årsdag. Där han skriver något om att ja, Duuns språk må vara framtidsspråket, skriver han kvar om inte med det. Han skriver också, eller han hällde också talen för Duun på 50-årsdagen. Och då skriver han det att hos Duun har han lärt att språket må vara äkte på den måten att en författare må skriva slik som folk har han snackat. Skriv över den. Så det är väldigt tydligt att han syns att det är någon. Han är grepen av Duuns språk. Deltog Olav Duun i språkstriden? Nej, jag tror inte han kan säga att han deltog i språkstriden. Det är klart att när han fick den kritiken som jag nämnde ifrån det så här målfolk, alltså vägrade han sig mot, lite grann mot de puristerna i allt för stor grad. Men han deltog inte i språkstriden. Jag kan inte säga det. Han var målman, han sa det, men han var ingen aktivist. Det var han inte.